Det finns ett intresse för Folkpartiet. Alla vi som såg slutdebatten igår i tv kände nog hur Folkpartiet och Marit Paulsens budskap bär. Vi vill ha mer samarbete i Europa, inte mindre. Vi tror på det här samarbetet. Det är ju huvudtonen i vår valrörelse. Visst är det kul när det går bra nu i några mätningar. Men ska vi lyckas på allvar på söndag, då gäller det att vi håller ut i hela slutspurten. Många människor är osäkra. Många människor är intresserade av Folkpartiet. Men ska de välja Folkpartiets valsedel på söndag, då är det enormt viktigt att du och alla andra kampanjarbetare ägnar de sista dagarna till att möta människor, samtala till människor, stå upp för att vi gillar euron, stå upp för att vi vill ha mer samarbete för att lösa klimathotet, stå upp för att vi gillar gränsöverskridande samarbete för att möta brott. Orkar vi nu hålla ut de sista två dagarna, tror jag att vi kommer kunna ha ett valresultat på söndag som vi verkligen kan glädjas åt. Kör hårt i slutet av valkampanjen.